Välkommen till Sweden Biologics Manufacturing Center, SBC, på AstraZeneca i Södertälje. Här producerar vi innovativa biologiska läkemedel för människor i hela världen. Biologiska läkemedel är komplexa molekyler som är för stora att skapa på kemisk väg. Istället framställs de från levande organismer. Forskarna programmerar alltså bakterier eller andra organismer för att producera en målmolekyl, det vill säga själva läkemedlet, genom att använda rekombinant DNA-teknik. Denna innovativa teknik har förändrat utvecklingen inom det medicinska området och har gjort det möjligt att behandla svåra sjukdomar, däribland vissa typer av cancer och autoimmuna sjukdomar. På AstraZeneca är runt 50% av projekten i vår forskningsportfölj biologiska läkemedel. Här på SBC jobbar vi ofta med monoklonala antikroppar som liknar de antikroppar som vårt eget immunsystem producerar. De biologiska substanserna kommer till oss i frusen form eller som en kyld lösning eftersom molekylerna är känsliga för värme. Nästa steg är upptining och sedan uppvärmning av excipienter. Efter det formuleras lösningen som ska fyllas i sprutor eller i flaskor. Fyllningen sker i en steril miljö och under strikt kontroll. För att fylla använder vi oss av så kallad isolatorteknik, vilket innebär att all öppen hantering av produkten sker i en innesluten miljö. Våra processoperatörer utför alla ingrepp inne i isolatorn via isolatorhandskar. På så vis kommer produkten aldrig i direktkontakt med människor eller luften. När sprutorna och vialerna är fyllda och förslutna är det dags för syning, montering och packning. Alla sprutor och flaskor inspekteras innan de går vidare till nästa steg. En annan viktig del av läkemedelsframställning är kvalitetskontrollen. Varje processsteg kontrolleras och dokumenteras i vårt kvalitetslaboratorium. Efter tillverkningen förvarar vi medicinen i vårt stora kylrum, redo att hämtas upp och fraktas till destinationer runt om i världen. Vi har stor respekt för våra medarbetare och innovation och kvalitet är ledord i vårt sätt att arbeta. Vi arbetar enligt Lean-filosofin med tydligt och inspirerande ledarskap, visuell planering och ständiga förbättringar av våra processer. Vi har till och med en egen akademi för att säkerställa att våra talanger växer och utvecklas. Hållbarhet är kärnan i allt vi gör och vi brinner för att fortsätta vårt arbete med att hjälpa våra patienter, våra medarbetare och vår planet. Våra medarbetare kommer från en mängd olika bakgrunder med majoritet inom våra produktions- och labbenheter. De är utbildade inom processteknik, naturvetenskap och mikrobiologi. Den här typen av högteknologisk produktion kräver ett nära samarbete mellan processutvecklare, ingenjörer, planering, inköp, ekonomi och HR. En härlig blandning av arbetsroller som skapar en lärande miljö. Allt vi gör leder alltid tillbaka till varför vi går upp på morgonen. För att leverera läkemedel som förändrar liv. Gå gärna in på astrazeneca.se för att hitta mer information.